3132 eller 3145. Här figuren visar grafen till ett fjärdegrads polygon, som ni ser där. Avläs största och minsta värde i intervallet negativ 1 och 4. Okej, okay. Här är negativ 1. Vi har 37 där, så vi skulle testa alla de som är 0, i prim 0. Men här ser vi redan vad är största värde. Är lika med 37. Minsta värde är lika med negativ 27.